Ryssen kommer! Ja, fucking flyglarm, zombieapokalyps, Jesus återuppstått i påsk, jag vet inte fan vad som hände alltså. Jag brukar trolla till mig som en stabbad, han står längst bak stabbad. Jag har fan stabbat två stycken nu alltså. Det är en till som stabbad. En slice bomb, big. Nice, big. Ja, sista är väl för fan AFK då. De här bålen i dörren. Han kommer att röra sig direkt när det kommer. Så jävla äcklig spelare alltså. Döda hans farsa. Döda hans farsa. Låt oss nå på. Jaha, vill du switcha eller steja? Du avgör. Börjar hellre en dålig... Kör vi tre på dålig mitt eller? Dålig CT-sida, T-sida på T2s. Eller två mid, två långa B eller? Och de som går mid går... Mervid är med lång, Kevin B. Ja. Yeah. Ja, och ni som går upp mid går i lillmörk om du inte ser något mitt. Ja. Vi har ingenting att slåss med så vi faller tillbaka bara så fort vi ser något. Smink, smink. B. Nej, vi är sämst. Jag måste ladda om. De är nedre också. Jag vet inte om jag är död eller inte. Du är jättedöd. Vi är sämst allihopa. Jag är bara förröst. Jag blir skickad alltså. Kloss middag också. Vad fan tror de på riktigt alltså? De är fucking smuts. Nej, fan vad lågt jag siktar på han alltså. Nej, tydligen fick jag bara en träff. På någon magisk sätt alltså. Dubbeltinkade, det var bara hej godnatt alltså. Ska jag testa alla står close middör och ingen visar sig och sen löper alla benen. Ja, vad är det lite? Testa den nu. Okej, tack då. Varför de kör ändå? Ja. Alltså vi kan ju bara softa, vi behöver inte ge dem aktivkills och bygga på deras ekonomi alltså. Mm. Dödar de när de kommer. Var det någon av er som steppade eller? Ja, det var BK. Ja, tveksamt då. Tyckte jag var jävligt tyst upp. Mid, backar mot korta. Skjuter honom, försöker... Jag duck pika tunnel. Någon som vill wida dörr och kolla om de kommer close eller? I can do it. En tunnel. Vänster. Mm. Det CT kommer. En CT kommer nu. Tunnel jättedinkan. Han backade märka dock. Ja, han fick åka. Han fick smäsk. Två CT. Han är utanför. Typ i tunnorna. Kan hoppa upp. Han håller där bara. Mörker med makt. Han håller. Ja. Ägt. Ingen makt gick ens för dem. Nej, helt. Då fick han på mig. För då. Klubb. Ja. Köper vi eller? Ja, nej. Nej, vi äckar den till på AV alltså. Jag testar skrattar in den. My god. Två suvi. Jag skiter i lång, du kan hålla lång från sight eller någonting. De kan pusha korta eller mid, kan pusha korta snabbt. Jag blir bortflashad. Snyggt. Där korta. Snyggt, rascal. Det var en till. Jag fick tempa. Till, va? Fan jag såg men det kan vara fler. Lången är clear, lången är clear, lången är clear. Ser ingen mitt alltså. Kan vara mörka, kan vara... Bomb långhus. Backa. Han är rädd för min P250 alltså. En är kort. Lången var bombhus. Framme. Lång bomb. Båda här. Är båda korta. Kvar. Träffad lång. Nej. Nej.
Jag trodde att de båda var på site alltså. En minus 70. Den är scoutad. Jag visste att han var där. Nicky Pike! Är du sugen på att köpa en AV och gå A? Ja, gör det. Jag tar B. Schysst. Du springer före mig. Ja, det blir mycket snäll. Ingen spockmitt, ingen spockmitt. Spänn en flash åt det långa. Jag kan måla tunnel åt dig. Jag målar din tunnel. Den, jag vet inte hur den blir. Flash mid snabb, jag är helt vit. Jag rotar. Jag går ner mitt. Uppe kort. En till, fortfarande uppe kort. Jag målar korta. Ja, ingen info mid, de har smokat CP. En till var kort. Jag är CT nu. Nu kommer Xbox, det är mer kort, förbi kort. Räkna med kort. Flash mid, fortfarande kort. En är T-spawn. Ja. Pressa inte för mycket nu bara. Nej, jag står helt stilla i fånghus. De har kort alltså. Ja. Alltså. Minus 60. Smaka korta. Idiot. Han backade för övrigt från långhus. Men CV-rot. Ja. Han är förbi korta, kan vara läggad. Nej, han är inte läggad, nu är han död. Det var han som var långhus. Ute mid! Han är sämst. Ja. Två, båda. Sista mid dörrar. Fucking dead. 75 på honom. Han är kvar mid dörrar, han kan bomben backa. Bomben ligger mot B, han har inte tagit bomben. Ett HP. Bomben, han är mitt. Ligger av och penera för Emil på min kropp där, Jan. Bra jobbat, boys. Fint. Jag kan droppa den fyra till Big Guy. Lägg inte mer vid. Jag löser mig. Jag ska ändå hålla mid, antar jag. Hej med, Jan. Jag blir just B mot mig. Jag smakar mid. Ska jag gå in B, eller? Kan gå vara med ifall det är rush bara i början, sen kan du gå med. Yes. Ska jag snor i min AV? Ska jag snor i en AV? Ja, den är norr den. Jaha. Den är fan långt bort alltså. Jävlar vad jag är så stark när jag kastar den. Ja, eller vad, det där var min AV. Jag kastar bort den när jag droppar, jag var fan riktigt stark alltså. Nu når inte ens min egna AV. Nej, fan starka båda två. Fucking kralliga. Ja. Var det fel på hans då? Eller var det... Nej, det var inte han som DC först. Ja, det var Fritz. Eller? Och det där vi har vunnit en jävla Zulu-språk, eller? Ja. Men där är hur det ska vara. Det är Valles interpretation. Vi har alltid... Vad var det där alltså? Jag såg en video här om dagen på hur de uttalar sina... Ja, det var den videon som det här kommer ifrån. Ja. Kan du spanska eller? Kanske zon. Voilà, jag kan. Smak. En suicide och en pikade. Nice. En är scoutad. Nice. Jag släpper er lång och tar kort den direkt. Ja. Vi ringer upp och snappar. Jag kan flash... Smoke ut mid. Flash ut mid. Jag flashar tillbaka. Smoka mörka. Akta korta. Backa sight om du kan. Jag är inne i sight. Är du ute mid? Yes. Åh, han är inne i dörren. Fyra mid. Nu blir inte han vit, minus 72. Måste hålla den med alltså. En från lång måste rota mid direkt. Om det inte är någon smokare, jag kunde inte gå igenom. Ja, men du måste rotta ner CT typ alltså, så att vi är med på, så att de inte smokar av tre av oss på en smoke liksom. För då kan de bara köra mid to B varenda runda och vi inte har någon chans. Ja, det där är svårt.
jag träffa hem med skotten här. Du håller hela lång eller? Ja. Nu öppnar jag pit. Nu kommer årets timing här alltså. Nej. Flasha framför dig. Ja. Oj. Flasha en till framför dig på hörnet bara. Okej. En långljus. Jag är död. Två långljus. Ute, han är ute, ute. Nice. Snyggt. Det är bra. Det är bra, det är bra. Kör han ekologisk. Ja. Jag tar lite mid med. Ja. Ska vi testa? Vi testar wide late igen bara. Visar inte mid. Visar inte mid. Vi testar wide late igen. Nu går vi. Han är snabb zoo i höger. Han kommer B också. Okej. Det är ett skämt eller? Jag kommer bara stå och hålla B här alltså. Akta höger. Smitt på här. Är de på Xbox? Det en midport. Ute på, gick mot B tror jag. Ja, kloster. Två mot B från mid. Det är inget hållet, jag ser hela hållet. Close, skopa där. Två utanför, 50 på båda. Eller 40-50. Kommer du där för? Men så han av, close midport. Nej, jag blev fucking jiggle one tap. Alltså, sjuka till sätt från Figelin. Ja, nu låser vi. Yes, kom in boys. BK, får jag höra lite ett segervrål? Jag smakar med, jag smakar med. Låt oss vinna en runda först. Sen kan du få ett. Okej. Elda B. Jag har en grabb på 130 ping alltså. Släpper korta. Jag hör ingenting. Jag smokar bara lämna dig. Eller okay. Nej, gå. Du kan gå. Korta. Ute kort, två stycken. Ser inget med en topp med. One way. En topp med. Ingen med ute korta. Bra, Alba. Det var en lång ljus också, akta en late long. Flasha höger om det är Alba. Akta B. Det är lite kort. Död B, eller död hus. Lät som att den stappade korta. Kort. Snyggt, tror jag sista är korta också. Kan vara Gandalf till och med. Nej då, han sitter och håller dörr stenhårt. Jag är så stentuff. Jag tänkte att han går upp korta. Jag håller korta. Ser inte mid. Han borde gått kort. Bra ändå. Vad ska du? Snygg runda. Så jävla typiskt. Droppar BK. Tack som fan. Smaka med dotter. Ja. Man bott igen. Akta såhär retard play på en kille för att ta botten eller någonting. Ja. De sitter typ på LAN eller någonting. De är fan 100 ping båda två. Så det var precis en sån. Det var en till lång just, det var en till lång. Korta eller mid, korta eller mid. Smakar du till Kevin, pusha inte, de brukar gå close och hålla på. Jag håller inte korta. En brann som fan, korta. Brinner fortfarande som fan. En mid. Smoka ut, flash ut. Bra, empa. En till, två till. En till. Håller vi mid där? Alba mid. Ja. Han är fuck mid. Död fuck. Snyggt. Good job. Ja, Big, vad var det du sa? Nej, jag glömde bort att jag skulle råla. Oj, det ligger en M4. Ta inte retake. Nice. Smaka mitt åt dig igen. Ja. Dungadu! All right. Problem. Såg ingen. De är på lurk.
kommer komma här. Eller inte. Är det din smoke där eller? Ja, min smoke är långt där. Nej, jag är inte där, jag är... Ja, ja. Kanske CV. Själv ja. Ja, det är folk CV, du är sollången nu. De kan kliva upp CV, de målar upp. De målade site från CV. Jag har ingen utility för att hålla tillbaka dem nu. Spänner en till, nice. Är du till middag? Akta late long och CV typ. En död mörka. Åh, en korta. Död mörka. Ute kort, jag tror det var till. Ute med, ute med, ute med. Sista korta. Sista korta, sista korta. Bra. Bra. Nice. Nice. Bra. Nice. Jävla lås alltså. Det var så jävla där att jag träffade igenom han alltså. Ja, så alltså, jag kände det alltså. Skottet bara komma där alltså. Fy fan. Tänkte jag bara skjut inte, jag är låg tänkte jag säga. Men du började redan skjuta. Jag bara knas. Alba är ju känt för TK-ing. Jag smakar redan med. Ja, du täcker på den ja. Spännande flashet är lången. Tyckte jag såg en sumo. Ja. Åh, oh, ute med, ute med, ute med. Smakar åt dig, BK. Jag flashar. Ja. NFB, NFB, nice. Akta korta. Jag kollar mörken. Håller korta. Jag kommer under handen och flashar bara. Sen kommer jag wida för jag är dum i huvudet. Bra. Vart fan ska du någonstans? Kan vara tight, kan vara i smoken också. Nej. Sista kanske är tunnel eller något då? Tunnel eller mer? Ja, eller tunnel. Korta. Nej, korta. Vad gör jag? Han kanske får AWP Gandalf alltså. Han spelar ingen Gandalf. Jag kan droppa det innan. Jag kan droppa av en bil. Ja, gärna. Tack. Jämt. What the fuck? Det är med smoker med det där. Ja, fan jag tar snabbt av. En pikade på vänster sida. CP-vit. Nice. Ett hoppe, literally ett hoppe. Jag backar oss. Gör det. Se till om du behöver LB. Ja. Jag håller hög sida med den bort. Den är korta. Den mörka. Nervösa middag så. Ja. Har inte sett någon. En mörka fortfarande. Två upp korta. Flash mörka. Två upp korta. Kör en backa på den alltså. Bomb korta. Det är ingen som pikade på färsen. Nej. Okej. Jag håller mid där bara. Såg ingenting mid. Två uppe. Wow. Ingenting satt. Smokas på mid. En close korta, close korta. Och en ramp. Fick bil nu. Bil också. Bil, bil, bil. Snyggt en sight. Nice. Ach, jag hör ju ingenting. Ja, det är bara att köpa. Jag lägger av i Alba om du vill ha. Ja, gärna. Smokar redan med dem. Very nice. Spänner jag flash för lången. De gillar att bara pumpa flash och sen typ kliver bara en person. Det är helt vitt.
Jag är helt vid. Nader in. Död mitt. Snygg Mervin. Han är med. Tunnel typ. Vi kan inte vara två långa så här länge så. Någon måste ut och mid. En mid Xbox typ. En är inne i B. Eller en är i tunnel. Kasta lurk smokes och så. Framme korta. Jag backar korta. De eldar in sight. Steps mörka en. Eldar in korta igen. Nej, död korta. Död mitt eller B. Korten. Död mitt. Sista kort. Såg ett annars huvud. Gandalf tror jag. Det går inte långt. Båda kit, Mervid går lång. Jag kommer gå upp CV. Snyggt då. Snyggt. Ja, det är big. Jag kan droppa en. Kan också droppa. Ja, droppa två. Jag köper magga. Ligger bakom det BK. Yes, jag magga. Smokar jag med också. En vänster, pikar du. Svänner flash. Testar. Bra Alba. Snyggt. Smokar ni lång. Vad är du? Okej, du håller close där då. Jag går med. Scout är med. En uppe korta, vad säger jag? Xbox. Två var i topp min. En var i tunnen. Digen. Så är det inte korta grabbar eller? Han får mig att smoke. Alltså, vilken jävla nörd. Kliven eller? En uppe korta, jag är i topp. Bra BK. Jag har försökt bakom det ifall du vill lösa. Hejdå! Uppe korta. Tre korta. Alla korta. Ah, jag väntar in dig alltså. Du är bra feeling eller? Han pika. Rampen. Snyggt. Det är rampen. Sight nu. Nej. Oh, fitt scout asså. Har vi nu kanske? Se om jag duckar och... Nej! Va? Hur är det bara 32 på han? Bra dick. Maggan long range. Ja, jag bräcker den. Ska testa boosta 4 stycken eller något. Smaka med den någon då. Jag kan smaka med den. Okej. Okay. Jag sätter mig för att boosta då. AP med peak tror jag. Boosta på hörnet, Arvid. Boosta på hörnet. Nej, ja. För att se nedre tänkte jag. Den mitt. En till, tror jag. Okej, bra. En är dinkad lång. Det är två stycken minst. Nej, en minst men jag, förlåt. Två cross. Bilar, en till bil. Snyggt, dress. Sista långa. Han är i smoken. Jag måste ladda om. Oh, nice. Fan, nice. Easy. Bil av. Jag kan droppa den när vi... Okej, jag tar gärna honom. Okej, sorry. Vad nu då, där borta? Där borta, ja. Det ligger en AK. Stopp. Alla har. Yes. Spritecken, yes. Fyra. Nästa runt. Såg ingen. Spänner. Kastar. Flash B. Jag har felat sin handsträcka. Jag ska komma nu. Vit är krit. Jag gör mig sight. Failar mål då.
blir jag nervös för korta alltså. Snyggt, Elba. Akta lång, akta lite lång. Ja, jag kollar. Sätter mig bil. Han smakar av sig långa, eller mörka. Han var inte höger. Han är lakon där säkert. Han är korta, ser vi rot med digel. What, han såg mig. Xbox nu. Två midport. Upp, upp. Xbox. Ja, de smokar CV som en sån här boost smoke typ. En inne B. Bomb nere, bomb ligger dåligt. Nej. En taggad betonel. Jag smokar av betonel. Bra Alba. Tagg betonel. Sista kort. Nice. Fast. Robot. Alba då tycker jag. Oh. Ja, det gjorde vi bra. Vi låste ner dem till slut där. När vi väl vevar igång maskineriet så. Mm. Löpa kort eller? Ja, jag tycker fan det. Om inte Emil och Razzfeet tog ska jag köpa Xbox-smoken eller? Så alltså, B på pickarna är ju värdelöst. Ja, om du... Ja, vi är Razzfeet mot duckarna med pengarna med alltså. Ja, kör. Två B. En pushar mid. Ja, jag blev skjuten när jag kastade den. Sorry boys. Okej. En ramp. Åh, vad fan. Ramp godkänd. Bra. Lång, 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 lång. Side clear, en är lång. Plant för korta. Han har backat till långhus. En... CT, CT skadad 50. Bra. Bra grej. Död korta. En lång. Oh, sista är lång. Död korta. Sista långa. Det är riktigt jobbigt för han. Det var ganska jobbigt för han faktiskt. Nej. Jag kråkar han. Oj. Jag löper B. Ja, det är rätt bra alltså. Ska vi köra en B bara eller? Jag kommer löpa en B, bra spawn. Jag kommer lägga flash vänster. A, B. Tror du det var två över? En sight. Jävlar. Dör. Död, dör. Jag håller mörka. Om de inte löper en T-spawn nu. Du kan hålla T-spawn, jag har mörka. Han gjorde det jävla. Död. Bra. Jävlar, what the fuck, det laggade till när Alva fick sista frallan. Det typ dök upp en jävla ghost-CT framför mig i tunneln, what the fuck. Han fuskade, tror jag. Varför Skype? Nej, men det är bara så här blippade till så att det var typ ut långt gestalt. Ja, jag har bara en flashar du eller? Ja, en. Alma, kan du flasha? Nice. Ja, men jag kan lägga första också. Ja. Har du en het flash på BM eller? Nej, ja, fuck it. Snyggt. En till close. Död. Död. Snyggt. Chilla på den här. Jag backar ner. Jag går inte vapen om det finns några kulor. Det ligger en smoke på jag lägger djup det öppen här. Smoke CT. Vad är bara pistoler de är kvar. Ja, det är en site någonstans tror jag. Djup smoke CT. Jag är på korta men det är smokat. Jag målar site. Mitt på nej, kan det vara en smoke där. Bra res. What? Akta smoke CT alltså. Jag eller pusha blir lite osäker. Det gandar flera. Nere i CT-spawn. Jag plantade safe bara. Mid höger sista bra, nice. Ja, bra. AK ligger för långt. Jag tror det. Jag kommer köpa AV. Jag går långa igen. Kan de flyga ut mig? Jag kommer flyga. Ja, jag kommer bakom dig. Jag kommer bakom dig. Jag lägger en late... late flash. Bit. Jag kastar. Så inte många som är över om det småka. En kanske lägga. Jag eldar bil. Fallat. Close B digel skadad. Close höger. Bolla sight.
Gandalf, 100% Gandalf. Spring mot korta, spring mot korta. Död. Död B-push. Snyggt. Robot. Sight är clear, sight är clear. Bakom. Ta bomben och gå upp sight på. Vänta, det sagt en gjort kompis. Middör. Bra. Middör död, borta långa. Långa. Lång framme. Oof. Var det där meningen, hörru dum Arvid? Det är alltid meningen att skjuta över. Tack en pappa. Ge mig en riktig jävla banana flash lång nu alltså. Jag har bara en, men jag gör mitt bästa. Eller jag kan nejda en. Köp en till. Jag också med. Nej, kör B. Okej. Vad händer? Vi smällde över dem alltså. Ja, men ta piken. Nu åker vi. Jag har ingen fegis. Flashbang är jag. Kul. Jag smokade dörr där. Ja, av dörr, ja. Fitta. Nej, vad hände med mitt vapen? Han är inne i dörren. De är inne. Snyggt, jag vet. Jag vet vad som händer. In igen. Alltså hur sprider sig elden dit? Jag fattar inte. Det var hembränt i molotoven istället för 40% i vodka. Ja, men alltså efter 5 sekunder också började den sprida sig. Vad fan är det för bullshit? Jag var helt säker på att den skulle bara släckas när som helst. Jag har en motar, en AV mid och en AV B. Ja, det är rätt möjligt. Jag hade kört korta den här rundan alltså. Eller jag kommer ner från UG. Eller jag är Xbox smakar där. Från Amerika. Jag smakar själv, det är lugnt. Så länge bara någon titta mitt på. Lägger bomben topp mid. Kommer med MLCV. Snyggt. Jag är med dig, aj, min farsa. Jag kommer med dig korta med... Nej, vänta. En har pushat, mörka. Jag backar ut. Gick han ut mid igen, eller? Ja, jag såg faktiskt inte. Ja, en i CT, CT-span. Jag sög. En rampa? Tror jag att han är kvar på B, eller? Jag sitter och bara hajdar rampa A, tror jag. Platta på B. Han är träffad på B. Snyggt. Nice. Snyggt! Så... Det var han! Det var Ben, eller hur? Det var Ben, ja. Det var Ben. Den på B, då? Noll är ju säkert roligt med sig. Jag smakar mitt B, Russ. Gör det. Lägg en hög flash också, höger. Han var på sight, sist. Snyggt, Russ. Han är varken död. En CT, jag smyger på korta. Flashar ut en mid. Såg, det känns som att du har bra timing, Arvid. Ja, du kommer dö direkt med henne. Säg vad de har. Nice. Ingen ut för B. De är mörka, men är det så säger den. Jag har smörk. Jag gillar fan det här exoskelet av AVP'n. Ingen mörka. Jag hade dem förut. Jag här, Emil. Ja, ah, jävlar. Jag kan inte hoppa, det är värsta skyboxen, bror. Boxen, bror. Kan man triple man boosta då? Bord. Där ligger jag. Du, jag kör fan en sån där... Oj, jag nyköpt eller behållt? Så länge. Den där är... Typ 5-6 år gammal. Ah, fy fan. Fin. Nice. Ha det. han nej. Han blev boostad korta, minus 26. Hurra. Och han pushar fram. Aj. Fram och korta. Mm. Någon boost, då borde det inte vara någon lång, alltså om de boostar korta eller på. Jo. Jag är nere i pit. Ja. Jag kommer att joina dig.
kan vara bil, men jag tror inte det. Set är död. En CT nu. Japp. Kommer nu. Jag droppar bomben, jag kastar bomben mot dig. Den ligger framför båda. Han är close CT alltså. En är topp med också. Plant för lång platta, plant för lång platta. Snyggt. Det fixar vi. Jag har korta, håll mig CT. En uppe korta, en uppe korta. Håll mig CT bara. Han kan vara Gandalf. Ja, han är framme Gandalf. Försöker jobba det bara. Han får två korta tror jag, om han inte gick tillbaka. Nej. Så. Han är ute, han är riktigt ute. Ätsamma där. Nice. Snyggt, bra jobbat. Big. Bra där, gubbar. Mycket bra. Alltså, jag kan följa på dig ifall du går och sen ska du gå av. Jag tänkte köpa lång. Kör mot lång och CV, vi smakar Xbox, jag går och gör kaos på B, skrämmer dem. Jag felade med flash. Ja, nej, fan vad dåligt. Akta push mid, de har eldat upp. Push mid uppe. Nedre död, är den till i mitt eller? Korta uppe. Man använder ju vår egen Xbox smoke alltså. Fitta, ja en är korta, han backar lite. Jag tror han kommer hålla en peak på B alltså. Dum jävel. Jävla skatt alltså. Dog han som pushat upp mig, var det Brady eller? Ja det var. Nu ska vi se, ja Brady var det. Ja då är han död i alla fall. De flashade en mid. Ja, smoke och en dröm. Följ jag, kompis. Jag vill typ gå CV alltså. Ja. Jag kan lägga Xbox smoke om du chillar lite. Ja. Oh. Typ det här tror jag. Nedre. Åh oh, jävlar vad han med bara, han inte ens tänka alltså. Jag kan droppa tre säkert. Ja, jag är så jävla punk alltså. Tack, tack. Alba behöver också en tror jag. Han diger så blir jag glad alltså. Ligga AK. Tack. Ska vi köra bara korta allihopa? Jag smokar Xbox. Do it. Fan, de är inte bra alltså. Är jag på eller? Jag flashar en högt, flashar högt där. Jag flashar bakom mig, behöver inte vända er, bara gå. En CT. CT den, snyggt. Och långa, snyggt grabbar. Fan vad bra, bomben ligger. Planta för lång platta. Yes, jag försöker ta över lång. Har någon flash för CT eller? Korta. Ute korta. Uppe korta, digel bakom molotov. AVP CT. CT och korta. Sist ute mid AVP, ute mid AVP. Han är inne i CT-spawn. Har vi flash i CT? Flash ner i CT-spawn. Nej. Ingen försökte. Bra vänta. Försökte få en innan, men jag tänkte att jag skulle ta mig till långplattan. But I didn't do it. Avfra bakom Kev. Ja, jag tar en tack, dropp tack. Också. Tack. Finns det? Ja, tack. Gör sådär du. Jag köper teknik. Det ligger väl en AK. Folk kan köpa AK. Kan någon köpa AK? Ja, jag köper AK. Ja, ta det. Tack. Flashar ut, Jörvin. Spring skallarna. Jag har en smoke här. Till jävel, till spring skallar med. Bra, backa nu. Vi har en pit, det är bra. Jag kommer backa, ta bomben. Vi chillar. Har du midden eller jag korta? Ja, midden. Försök ta er. Vi kör en lite B då. Lite B split. Bra då. Korta uppe, pushar. Bra. Jag har den. Alla går mid eller? Mid. Nice. Och han springer, diglar mig dit. Det vill också vara sådär bra. Han är utanför mid. Oj ja. Gå upp korta. Skit i han, gå upp korta.
skön jävel som full i white springdiglar med toppmid, alltså. Jävla hjälte.